340, alltså till världens starkaste buss. De starkaste bussarna. Ute och cruisar. Den kom. Tänk om det var den där Anders som körde. Som vi ska åka. Jag tänkte inte hoppa att den skulle... Det är därför jag pausade så man kunde få den igen. Och varför sa jag det för? Nu. De miljövänliga snygghetens kammare för det 66 som jag bara skämtar med. När det är en skrotdäck från Stockholm. Från huvudstaden. Huvudstaden? Stockholm. Ja. Biodiesel. Oh ja, det är miljövänens där. 4616. Igen. Volvo. 8500. Det är modellen, det är bussmodellen. Nice. I spicy. Det där är fina grejer det, Tommy. Du vet. Det är Stockholm-grejer. Det är Stockholm-grejer det. Men jag pratar ju norrländska fortfarande, det är kul. Det är lite konstig dialekt där. Jag undrar vad det var, så var det tönt i norrländska. Jag skämtar. Ja, då tönt i norrländska. Sen jag åkte buss i Stockholm så det var ju inte så roligt, men det var ju mycket roligare att åka härifrån, hem. Men så är det bara 17 minuter. 17 sekunder menar du väl?